någonting. Så att du får ge ditt svar. Men det kommer komma ett nytt samtal, ett nytt ersättningssamtal väldigt, väldigt snart. Hallå? Hallå? Hej, vem är det? Det är Josefin. Hej Josefin. Hej, hej. Du, vad tänker du på? Alltså, är det jag som är på tvn? Jajamensan. Men gud, vänta, jag måste sänka dig till här, gud. Ja, men det är ganska vanligt det där att det blir lite förvirrat, för det kommer lite försenat till tvn, så därför blir man själv lite ställd liksom. Jaha, okej. Okay. Ja, så att du berätta. Du, det är första gången jag spelar. Det ska vara mindre än 5 bokstäver. Exakt, och du får välja bland de här 9 på tavlan så att säga, men det ska vara färre än 5 bokstäver i ordet som jag söker. Mm. Men ska du, men det kan vara 3, 2 eller 4 sådär. Ja, precis. Och det får inte stå här uppe bland felsvaren. Eller får det, men då blir det inte rätt. Då vill jag kris. En gång till. Kris. K-R-I-S. Kris, K-R-I-S, säger du. Mm. Och det är ju inte rätt svar tyvärr. Kom igen, vet du. Nej, men så är det ju, vet du. Men du får komma tillbaka om du vill. Ja, men det gör jag. Ha det gott. Ja, hej. Tack.